Jag löser här A och B-uppgiften i en film och så spelar jag in C och D i en annan film. Målet är att få x ensamt på ena sidan och x lika med någonting då. Så då får vi se till att först göra det här 1,08 upphöjt till x ensamt på en sida. Alltså den basen som har x i exponenten ska vara ensam på den sida. Och allting som inte innehåller x tar jag och flyttar över till andra sidan. Så jag börjar med att dividera med 3 på båda sidor. Och då får jag 1,08 upphöjt till x lika med. Och 14 genom 3 går inte att göra exakt. Så därför så skriver jag 14 genom 3 här. Därför att det står att jag ska lösa den här ekvationen exakt. Och står det exakt så kan jag inte avrunda någonstans i uppgiften. Jag måste ha med alla värdesiffror. Jag måste ha med hela värdet på alla kvoter, på alla produkter, på alla summor. Så därför måste jag skriva 14 genom 3 här. Sen så logaritmerar jag båda sidor för att få ner x:et. Och då får jag då x multiplicerat med log 1,08 lika med. Så måste jag logaritmera hela det här så jag får LG 14 genom 3. Jag kan även skriva parentes om jag vill där runt för att vara tydlig med att det är log allt det här. 14 delat med 3. Sen tar jag och dividerar med log 1,08 på båda sidor. Så får jag då att x är lika med en kvot så här mellan LG och så sen har vi ett nytt divisionsstreck 14 genom 3 där och här står det LG 1,08 och det där kommer att vara mitt exakta svar. Jag kan inte göra någonting ytterligare med det här utan att påverka antalet värdesiffror utan det här är mitt exakta svar. Däremot om jag vill göra ett närmevärde med ett antal värdesiffror som jag skulle ha 3 decimaler så får jag att x är ungefär lika med och då går jag till min miniräknare och så knappar jag det här så jag trycker 1 för att slå beräkning och så trycker jag log här och så sen ska jag ha en parentes 14 delat med 3 så där och det här ska vara delat med log 1,08. Och då slår jag lika med här. Och då får jag det till 20,016 om jag ska ha 3 stycken värdesiffror då. Eller 3 stycken decimaler, förlåt. 3 decimaler. Men nu såg jag att det var inte 3 utan det var 2. Jag ber om ursäkt. Så då får jag skriva 20,02. Då har jag 2 decimaler istället. Så i B så gör jag på samma sätt. Jag dividerar med 82 på båda sidor. 82 där. Så får jag 0,65 upphöjt till x lika med 38 genom 82. Och sen så det där kan jag faktiskt snygga till lite grann. 38 genom 82. 38 delat med 82. Eftersom båda talen är jämna tal så kan jag få det här till ett bråk. Och det är 19/41 delar. Delar jag 38 med 2 så får jag 19 och delar jag 82 med 2 så får jag 41. Och 41 är ett primtal så då kan jag inte förkorta mer. Så jag kan skriva det här som 0,65 upphöjt till x är lika med 19/41 delar. Och sen logaritmerar jag det här då så får jag x multiplicerat med logaritmen av 0,65 som är lika med logaritmen av kvoten mellan 19 och 41. Så där. Sen så dividerar jag. Vi kan skriva så här. Sen tar jag log 0,65 genom log 0,65 på båda sidor. De två tar ut varandra och kvar får jag då på vänstersidan x är lika med och så ett stort bråkstreck så här LG så 19/41 så där
Och där får jag LG 0,65. Och det där är mitt exakta svar. Och ska jag avrunda det här då till ett närmevärde med 2 decimaler då. Det är lika många i den här uppgiften. Så får jag knappa in allt det här då. Då får vi slå log parentes 19 genom 41 slut parentes delat med log 0,65. Så där, då får jag det till 1,79. Så här ska det alltså stå 1,79. COD kommer som en ny film.